خليه يفتح، خليه الشرطة. ما تخاف ما يكسروا. ما تخلي ليش؟ ما تخليه يفتح، ما تخلي هذا جاي يغتصب بالجد. امسك معي. ماسك اخي ماسك. امسك معي، ما تخليه يفتح، ما تخليه. نو. تعال ساعدني، تعال ساعد. هاي هي وانت. Cool. Alla här har ringt, jag lovar. Jag bryr mig inte. Hans pistol funkar ändå inte. Ja, vi gör det. Grabbar, det är dags att dra. Vad gör ni? Det funkar inte, jag har sett. Han försökte skjuta, det gick inte. Det är okej. Ja. Grabbar, dra på riktigt. Vänta. Fegisar, alltså. Shit. Den rånare som slog till mot Prime-macken i Norrtälje hade ingen bra dag. Det skulle ju bli en lätt match. Han hade en bra maskering och var beväpnad med både pistol och pepparspray. Men han hade inte räknat med ägaren Kenneths vrede. Kenneth backade inte och när tumultet lagt sig hade polisen en klockren bild på en rånare de kände igen. Det var en akut skuld i en narkotikaaffär som ledde till att den unge mannen snodde en cykel och tog sig till macken i Norrtälje. Efter lite svårigheter med att parkera cykeln gick han sedan in i butiken med draget vapen.
Det här var andra gången på kort tid som just den här macken utsattes för ett beväpnat rån. Och den här gången fick ägaren till macken nog. Samtidigt vill man markera på något vis att här har han inte någonting att göra. Den första som möter rånaren i butiken är Carina Spolander. Hon får vapnet i ansiktet och rånaren tvingar henne att öppna kassorna där han sedan tömmer dem på pengar. Man blir lite chockad, det blir man ju. Men, och så säger han, det här är ett rån, ta fram pengarna. Jag ser på Carinas blick att det är inte riktigt rätt det här, men det är allvarligt fel här borta. Under tiden som rånaren tömmer kassorna så förstår ägaren att allt inte står rätt till. Rånaren har vid det här laget lagt ifrån sig vapnet på disken. När jag kom fram till kassan, då var jag arg. Det blev för man sån här adrenalinkick, kan man säga. Och då, ja. Det gäller att behärska sig lite ändå, måste man göra trots allt. Vad jag hade i mitt huvud då, det var en eller att få stoppa honom. Att han ska inte ut härifrån. Och min första tanke det är ju att få bort pistolen. Ifall att det händer Kenneth någonting så måste den bort. Och så tar jag med mig larmet och larmar. Springer ut, kastar pistolen på lagret. Med vapnet borta så drar rånaren fram en burk med pepparspray och träffar ägaren i ögonen. Pepparspray innehåller bland annat alkohol och den aktiva delen i cayennepeppar och gör att den som blir träffad blir förlamad i struphuvudet och drabbas av tillfällig förblindning och får en intensiv brännande smärta i huden. Jag försöker samla mig under tiden så att jag får mer syre i kroppen så att den skriker nästan efter syre. Man känner liksom att man har full andnöd men fullt hålla sig upprätt nästan just då. Men när jag står framför kassan där, då får jag luft. Och då ser jag han på väg upp. Och då har jag långa borsten som jag lyckats. Med pepparspray i hela ansiktet drar sedan ägaren av maskeringen utav rånaren, vilket bidrar till att polisen senare kan identifiera mannen. Han är 24 år gammal och sedan tidigare dömd för bland annat grov misshandel och narkotikabrott. I juni i år dömdes cykelrånaren för rånet på Premacken till skyddstillsyn. Ja, det är helt fel. Samtidigt sätta in en i fängelset, det är också fel samtidigt. Men sådana måste ha vård på något vis. Om ordningsreglerna under skyddstillsynen bryts så kommer istället ett fängelsestraff att vänta på den unge cykelrånaren. De här 3 männen är vardagshjältar och idag prisades de för sitt mod och för sin handlingskraft. Här ser ni en kille som har mod, initiativ och förmåga att ingripa när det behövs. Det var i augusti i den här Coop Nära-butiken i Västerhaninge som den beväpnade mannen försökte råna kassan men överbemannades av dagens 3 hjältar. Jag satt i kassan då på mitt nuvarande jobb och sent på mot kvällen då, ungefär vid 9:30 så kommer en rånare in då. Jag förstår inte riktigt händelsen, jag uppfattar den inte speciellt snabbt och försöker då på något sätt avväpna personen men lyckas inte. Efter det så minns jag bara att jag fick ett kraftigt slag mot ansiktet. Jag visste inte hur jag tänkte riktigt, men det började väl med när han slog till Felix i ansiktet. Så när jag ser hur han sträcker sig efter pengarna i kassan, då ser jag att han tappar blicken åt mig. Och då tänker jag att nu ska den jäveln inte komma undan, tänkte jag. Då bestämde jag mig för att hoppa på honom och hoppas att det går bra. Ja, det var ett jäkla liv i kassan. Så att, men Felix och Daniel hade ju liksom fått ner honom på backen. Och jag hörde ju det, så att jag kom ju dit i alla fall och hjälpte till att hålla ner honom helt enkelt. Sen så lyckades han dra en kniv också, som vi lyckas få bort också. Så sitter vi på honom tills polisen kommer. Priset består av ett diplom, en blomsterkvast och en check på 5 000 eller 2 500 kronor.
och delas ut av Brottsförebyggande rådet i Haninge. Bra jobbat av dig också. Tack så mycket. Tack. Varsågod. Tack. Det är farligt egentligen, men den här gången gick det bra. Och ibland är det så att vi människor inte alltid tänker, vad är det jag gör egentligen? Utan det här att rädda en annan människa. Känner ni er som hjältar? Det gör jag nog inte. Nej, en bra medmänniska kanske. Ja, inte hjälte i alla fall.